Sidhuvud och sidfot är delar av ditt dokument som kan innehålla information som ska återkomma på varje sida. En vanlig användning är sidnummer. Och jag tänker det lite som en vänlig orm som slingrar sig upp och ner på sidorna och är likadan överallt där den tittar fram. Om jag vill att något ska avvika på vissa sidor så gör jag det genom att dela upp dokumentet i avsnitt. Då kan jag ändra utseendet för ett visst avsnitt. Och i det här exemplet ska jag visa hur jag tar bort sidnummer från mina bilagor genom att låta bilagorna höra till ett eget avsnitt. När jag jobbar med avsnitt så tycker jag alltid det är bra att börja med att visa dolda tecken. Så jag går till startfliken och sen så klickar jag på knappen med ett bakvänt P. Det ändrar ingenting i arbetet, men det ger mig en bättre kontroll. Och nu behöver jag hitta det stället i mitt dokument där det ska ändras. Alltså där det nya avsnittet ska börja. Så jag scrollar iväg. Här har jag min första bilaga och den ska alltså vara ett nytt avsnitt. Det betyder att jag behöver ha en avsnittsbrytning före den här bilagan. Så jag går till sidan innan. Och här ser jag att jag redan har en sidbrytning. Då klickar jag så att jag får markören precis före sidbrytningen. Och sen går jag in och väljer layout, brytningar. Och i det här fallet, eftersom det redan finns en sidbrytning, så tar jag en avsnittsbrytning löpande. Hade det inte funnits någon sidbrytning så hade jag tagit avsnittsbrytning till nästa sida. Och det syns ju inte direkt någon skillnad mer än att här talar det nu om att nytt avsnitt börjar efter det här strecket. Nu går jag till bilagan. Och i det här fallet, i den mall jag jobbar i, så ligger sidnumret här uppe i sidhuvudet. Jag kan ta mig dit genom att gå till infoga och välja redigera sidhuvud. Men när det finns ett sidhuvud så är det enklast att bara dubbelklicka på det. Och nu kommer en jätteviktig sak. Ser du att här precis under sidnumret så står det samma som föregående? Det innebär att det här sidhuvudet är inställt för att hämta information från föregående avsnitt. Och det är precis det jag inte vill. Så det första jag nu måste göra är att bryta den här länken. Och det gör jag genom att gå en liten bit upp i menyraden och så ska jag klicka där det står länkat till föregående så att den blir avmarkerad. Då försvann texten samma som föregående. Och nu kan jag helt enkelt bara ta bort det här sidnumret jag markerar och trycker på delete. Om jag bläddrar fram till nästa bilaga så kommer jag att se att det är borta därifrån också. Och om jag bläddrar upp så ser jag att det är kvar på sidan innan före den här avsnittsbrytningen. Och jag ser en annan sak också, nämligen att Word räknar ju fortfarande sidorna i bilagorna, även om jag har tagit bort sidnummer från dem. Och det här är korrekt, Word ska räkna alla sidor. Men skulle du av någon anledning inte vilja att den räknar alla sidor, så kan du dubbelklicka här och sen kan du markera den här siffran och ta bort den eller ändra den. Men jag nöjer mig så här, jag dubbelklickar i texten så kommer jag ur sidhuvudsredigeringen. Och sen så vill jag också avmarkera visa dolda tecken så att arbetet ser ut som vanligt igen. Och med exakt samma teknik kan du göra förändringar var som helst i ditt dokument. Gör bara avsnittsbrytningar så att du delar in dokumentet och gå sedan in i det avsnitt du vill ändra.